Beväpnade rånare kliver in i butiken i Hammarkullen och hotar kunder och personal. Då går George till motattack. Här är övervakningsfilmen som tidigare publicerats av SVT Nyheter Väst som visar hur han övermannar de maskerade männen. George stod och gjorde beställningar till nästkommande dag när de två beväpnade rånarna kom in i butiken i söndags kväll. I filmen ser man hur George går till brysk motattack mot rånarna och scenerna är kaotiska. Mitt framför kollegor och kunder bar George en av de maskerade rånarna ut ur butiken innan han överföll den andra, samtidigt som kumpanen kom tillbaka och slog honom i huvudet med vapnet. Han försökte få tag i kumpanen som dock lyckades fly. Men den andra rånaren kunde George hålla fast och få ner på golvet. I den vevan bröt han rånarens arm. När polisen kom till platsen kunde rånaren gripas, men den andra fick med sig en mindre summa pengar. Enligt polisens presstalesperson Christer Fuchsborg misstänks inte George för något brott, men säger samtidigt att hans agerande var riskabelt. Själv menar George att han agerade instinktivt.